Välkomna till Piteå, fabriken och stad. Nu ser jag något som inte såg förut. Nej. Kolla där. Solen sticker fram genom molnen. Coolt. Känner man sig det? Coolt. Vad fick jag nu då? Sånt händer. En liten ljudvall. Har bara gått 39. 40 sekunder om nu på det här. Vet du vem där om järnvägen? Det var Pitebanan som vi körde över nu. Alldeles nyss. Jag vet. Men det var väl bra med en macka? Ja, det var jättebra. Det var Willys. Willys. Nej, men säg inte så, nu kommer du förstöra hela filmen för dig. Okej, det kanske... Kanske ligger något i vad du säger. Vänta. Känner du någonting? Fabrik? Ja, det är där det Jag vet. Jag ska påminna dig om att jag fortfarande filmar. Så du ser någonting. Okej. Okay. Återseende i Luleå. Hejdå, that's it.